Hallå eller! Hoppas allt är bra med er. Idag ska vi testa smink ifrån Normal. Alltså jag älskar ju att testa billigt smink. Och nu är det dags, det är länge sedan vi gjorde en normal video. Jag har massa att testa. De här har ni sagt är kanonbra, så de ska vi testa. Jag har också köpt såna här. Det här är såna här typ små, vad ska man säga, såna här man bryter av, typ lipstains. Jag har primer som tydligen ska vara en dupe på min favorit ifrån Milk Makeup. We will see, det är alltså MUA Hyaluronic Acid Jelly Primer. Jag har också en annan, Keep It Glassy Illuminating Primer. Jag har också, de här sa ni var så himla bra, så jag är skittaggad. Det här är Pure and Care, det är såna här under ögon, chop chop. Och sedan har jag lite ansiktspalett och ögonskuggs från Sunkist. Jag har också de här Benefit dupesen ifrån W7, ni vet Hoola dupesen. Jag har då den ljusare dupen som ska vara, det här är alltså Ice and Bright highlighter, och det ska ju vara en dupe tydligen för Anastasias senaste lös, eller alltså singel highlighter. Jag tog också fram, för att jag hittade ingen foundation på Normal här i Kalmar i alla fall, som jag inte har testat innan. Så jag köpte, eller jag köpte inte, jag plockade fram de här till idag. De här finns på Normal och de är helt fenomenala. Det är L'Oreal's True Match Nude Tinted Serum, skitfint. Sen har jag också lite andra små grejer, lite lipgloss, lite bryngrejer, lite saker till håret, lite verktyg. You name it. Så jag tänker helt enkelt, Normal, here we go. Hoppas att vi gillar några av grejerna. Vi hoppar in. Det första som jag tänker att vi ska testa idag är det här. Det här är från Schwarzkopf. Det är deras Got to be Bye Bye Baby Hair. Och det är alltså en sån här, vad ska man säga, gelévax, sån här, till håret. Ni ser att jag har massa sån här flyaways. Vanligtvis så brukar jag borsta ner dem när jag håller på med håret, men jag tänkte att jag sparade det till den här videon istället för att testa den off cam. Den här var inte dyr. Och nu följer jag ju benan idag då, eftersom jag har en strikt mittbena. Och det viktigaste med en sån här tycker jag, det är ett, att det inte blir flötigt liksom. Man vill ju inte bli oljebombig. Och två, den ska vara enkel att använda. Fick jag med alla eller? Jag tycker inte att jag fick det. Det är nog bara jag som är lite svårt att se när lamporna är uppe. Men hjälpte gjorde det ju, och enkelt var det ju. Min favorit, den är tyvärr slut just nu, det var därför jag köpte den här, är Oh Wows. Den här orangea som jag pratat om. Men den här känns väldigt bra. Ja, den gjorde sitt jobb. Jag älskar det, det är väldigt många som gillar Temja ifrån Björk. Men jag har inte testat det, så kanske göra det någon gång. Kul, kul! Det var bara en liten twist eller twist. Vad ska vi börja med idag? Ögonen eller? Jag är ju mest taggad. Vi börjar med den här tycker jag. Okej, så det här är alltså från märket Pure and Care, som jag tror är ett danskt märke. Så är det Hydrogel Eye Mask Ultra. Och den här ska tydligen vara vansinnigt bra. Och jag älskar ju såna här ögonmasker, men de kan bli hella dyra alltså. Min favorit är från Pixi just nu. Nu ska vi se, serum är det i alla fall den här kan jag ju säga. Min favorit är från Pixi just nu. Men de är ju ganska dyra liksom, speciellt om man vill använda dem varje dag. Det är väldigt mycket serum i de här, så jag drar av lite grann mot kanten. Annars kommer de bara att fladdra runt. Och jag gillar att ha den stora inåt, för att jag är väldigt torr här på hela kinden, eller vad man ska säga. Gud, den satte sig perfekt och den känns jätteskön. För att jag är som mest torr där, så jag vill liksom återfukta lite extra. Kändes ju skitgött ju, drar av lite på kanterna igen, serumet alltså. Och sätter. De är lite så här, de är genomskinliga med lite svagt guld, jag vet inte hur mycket ni ser det. Men wow. Jag gillar passformen. Jag gillar också att det är mycket serum. En del såna här produkter är så jävla torra. Man bara, vad fan ska du göra? Jag testade den här nyligen nu, som ni borde ha sett på kanalen redan. Där jag testade Huda Beautys nya. Ah, här ligger till och med skräpet kvar. Från Wishful. Och de var jättebra, men jag menar, den här kostade typ lika mycket som ett par ifrån Wishful. Så om den här är bra, lite billig förpackning, lite så här svår att skruva på. Men om den här är bra, så är det ju sjukt prisvärt. För de var inte alls dyra. Jag har tyvärr inte alla priserna rakt upp och ner nu. Men de var i alla fall inte alls dyra. Till ögonen då, så har jag, eller vi kanske ska använda den här först. Det här är bryn. Och jag ser att min är bruten, det var inte så bra. Åh, den läcker helt. Jag ska se vad som händer. Jag gör ett försök. Kanske jag borde torka av den här på något.
Jag gör väl på min hand, ser ni? Den har läckt, men det är inte säkert att det är produktens fel. Det kan ju vara... jag ska bara ta de här. Det här är för övrigt sådana här cosmetic buds. Som också jag har köpt på normal. Eller dollar store. Nej, normal. Och de är svinbra. De har lite struktur som är lätt att använda på sminket. Men det här är alltså en penna. Som gör såna här små strokes i brynen. Och jag har redan lagt sån här brynvax. Ni vet, jag använde Depends. Det fanns inte något nytt sånt heller. Låt oss se. Okej, svårare att använda än vad jag trodde. Men det blir fan strecken då. Och så är det ju viktigt att blända sån här produkt innan de torkar. Fan, den här var bra. Det här är alltså Brows for You Microblade Brow Pen. Och jag tog Dark Brown. Och jävlar vad fin. Den är verkligen dark brown. Många sådana här pennor tycker jag drar väldigt mycket mot rött. Det gör inte den här, kan jag säga. Och det blir verkligen tre små streck. Alltså jag vet inte om ni ser. Men det blir verkligen det. I like that. Och det är en perfekt färg också för mig. Och det här är ju min naturliga färg på brynen. Så att det är så här de ser ut liksom. Men lite chunky idag. Jag tror att jag var lite hetsig när jag gjorde det här. Men det är som det är. Alla dagar kan inte vara en perfekt bryndag, hörni. Det fanns inte heller någon ny ögonbas. Och det gör egentligen inte så mycket. Jag tycker jag må använda min samma gamla vanliga. När jag... Samma gamla vanliga. När jag testar en ny ögonskugga. Så det är faktiskt inte hela världen. Det är ju That Base. Den är alltid länkad under samtliga videor. Så jag jobbar bara ut den på mitt ögonlock. Okej, så ögonskuggan som jag ska använda. Alltså fan vad saker är typade på normala. Alltså jag fattar ju det. För att folk öppnar ju. Det ser ut som ett jävla slagfält på normal. För att folk öppnar paket och sånt tusen gånger. Man bara, shit, använd testen. Men jävla svårt att få upp. Men så här fin är alltså den här. Nu insåg jag att jag skulle haft något annan färg på toppen än vad jag har idag. Men it is what it is. Det behöver inte alltid matcha. Men kolla bara vad fin. Alltså jag är så taggad, låt oss fortsätta. Sir, you are sex. Oh my god. That is sexy. Okej, jag har inga byxor på mig så jag drog av dem på mitt lår. Okej, i min förra gång jag sminkade mig så gjorde jag ett halo eye. Alltså jag vet inte vilken ordning ni får de här videorna, men det är säkert uppe. Och då gör jag väl något annat bra, då gör jag nog ett... Vad jag gör nog ett klassiskt jävla half cut crease idag. Det var väl länge sedan, var det inte det? Nu känns det som att jag inte har jobbat så jättemycket sista veckorna. Du vet, vi har varit på väg på semester och varit med syskonbarn. Och... My god. You are beautiful. Gud, vilket attention span jag har idag. Absolut inget. Nej, men du vet, det känns som att jag har sminkat mig mycket, mycket, mycket mindre än vad jag brukar göra på senaste. Och då minns jag ju inte när jag har filmat saker. Men alltså vilken fin jävlar. Den här heter ju alltså då Crystal Crush. Det var faktiskt Fredrik som valde ut den här åt mig. Han bara, den här måste du testa. Jag bara, okej. I'ma do that, älskling. Men jag hade nog valt en varmare klänning eller topp till den här. Men jag hade ingen plan på vad jag skulle filma när jag satt mig. Sen går jag nog in, jag blandar nog de här två andra matta. Så att jag får någon typ av transition shade. Och bländar hela vägen. Och det här är bara en stor fluffig pensel. Normal har ju väldigt mycket penslar. Men inga jättebra tycker jag. Jag måste säga att jag föredrar verkligen märken som Flair, Hiccup och så. De är lite dyrare givetvis än de på normal. Men inte jättemycket. Investerar ni i ett bra sätt, vet ni. Då behöver ni inte byta penslar på många många år sen. Även om ni sminkar er varje dag. Jättefina matta skuggor. Innan jag då går in med några skimmer så tar jag ut lite av ögonskuggsbasen. Du kan också ta din foundation, concealer och så. Men på en platt pensel så här. Och sen skär jag alltså ut det området där jag vill ha skimmer. Och bländar in lite det bruna. De här matta var jättefina verkligen. Fantastiskt fina. Sen tar jag bara den stora fluffiga penseln som jag använde förut. Och klappar i kanterna. För att det ska bli en mjuk övergång. Och det behöver inte vara perfekt. Speciellt inte när det inte är så himla mörkt. Och bara liksom klappa eller dra lite grann.
Oj, börja inte titta när du sitter och stävar dig i ögat. Men just att få lite bländat. Och sen går jag in med den första skuggan och blända in lite utav skuggan. Och det är jättemånga som brukar bara göra typ så här och sen sätta locket typ bara med vad heter det? Med sätta locket med lite translucent powder och så har du definitivt en look i sig. Men jag är för taggad på de här skimmerna. Jag vet inte, jag tror jag ska stanna på den här. Jag tror att jag tar den här bronsiga först. Som är lite mörkare brons. Oj. Väldigt, väldigt mjuka. Åh, herregud. Kolla. Okej, ganska smuliga. Ramlar alltså ner ganska mycket på kinden. Men ärligt talat, alltså jävlar. Vad fin. Och den drar jag liksom ut i det matta. Men kolla bara. Och sen vänder jag på penseln och tar den där lite mer guldiga färgen. Eller vad man ska säga. Ljusare liksom. Kolla. Nej, fy fan. Okej, den här måste ni köpa. Om ni är inne på normal. Den här kostade typ, jag vet inte, 40 spänn. Kolla de här skimrarna. Det är det finaste jag sett i hela mitt liv. Det här passade väldigt bra till det uppsatta håret tycker jag. Jag har inte sett det ofta uppsatt hår, men nu börjar mitt hår bli lite längre. Så idag har jag ju typ som en liten band bak. Supergulligt tycker jag. Vad tycker ni? Jag går och blöter en sån här beauty blender och så sätter jag bara på ett par fransar. För jag har ingen mascara eller så. Återigen, jag har gjort så mycket såna här videor genom åren. Att jag har inte, alltså jag har inte, vad heter det, så mycket kvar liksom att testa. Jag tar ut 3 stycken, de är lite olika färger och lite olika färger. De känns helt ok. Jag har hört flera stycken som inte tycker om de här. Men jag har också hört flera av er som säger att ni tycker om dem. Jag tycker att de känns lite olika de olika färgerna. Men jag är inte helt säker för att jag har blött dem. Så jag går och blöter dem, sätter på mascara och det och sen fortsätter vi. Okej, så jag har blött svamparna nu och alltså de är jättemjuka verkligen. Alla 3 är lika mjuka. Jag skulle säga att de turkosa är lite mjukare, men jag tror att det är lite same same. Ja. Nej, den blå är nog också det. Jag ska i alla fall testa dem lite. Jag ska se om det är någon skillnad liksom när man applicerar. De här har känts helt jävla fantastiska. De här är jag så glad att jag köpte. Och kan verkligen, alltså jag ser skillnaden. Jag känner skillnaden. Och jag brukar ta de här små och ta bort den andra ögonskuggan som har ramlat ner. Men alltså jag ser plumpad ut. Och det ser så himla fint ut. Så jag älskar eye patchesarna. De får 10 av 10. Men vi fortsätter och jag har 2 stycken primers. Men alltså jag tror att vi ska satsa på MUA's Pro Base Hyaluronic Acid Jelly Primer. För den ser väldigt lovande ut. Alltså Milk's Hydro Grip är ju min absoluta favoritprimer. Jag har pratat om det tid och otid. Hur bra den här är. Det är verkligen min absoluta favorit. Och den här ska tydligen vara väldigt lik. Och jag känner ju verkligen. Alltså jag vet precis. Jag behöver liksom inte jämföra dem så. Bredvid varandra för att jag vet precis hur min milk brukar bete sig. Så jag kan säga om jag tycker att den här är lik eller inte. Ska se här, jag tar en pump där och en pump på den sidan. Ungefär som jag brukar göra. Okej, den är inte likadan. I alla fall inte vid första applikation. Den här är mycket likare. Och det säger jag utan att ha sett, jag bara ser hur det jobbar. Den här är mycket likare, eller mycket mer lik NYX nya primer. Om ni tänker den texturen. Den är liksom lite. Vad ska man säga. Den är liksom lite vattnigare. Eller vad man ska säga. Milk's Hydro Grip är ganska tjock. Och det är därför man inte ska jobba med den så mycket. Den här är väldigt väldigt vattnig. Med det sagt. Kolla min hud ser ut. Den ser jättefin ut. Och den är lite så här härligt kladdig. Jo, kolla nu. Vänta om jag gör så här. Ser att det liksom följer med. Härligt kladdig. Oj, nu har jag dragit ner. Åh, jag har ju sånt här på hela ansiktet, ja. My god, aha. Vad ska jag göra nu då? Så jag skulle direkt säga, utan någon annan information, det ska vi få med sen när vi typ har lagt på bas och så. Att den är inte superlik. Milk's Hydro Grip, den är liksom inte tjock nog. Men den är väldigt lik om du gillar den typen av primers, du vet det här, vad ska man säga. Ja men, om ni ser konsistensen, den har ju typ som en. Jag ska se om ni ser. Den har ju verkligen som en jelly liksom. Förstår ni vad jag menar? Det är verkligen ett bra namn för den. För det är liksom som en gelé helt enkelt. Så jag kör nu då
Det här är alltså L'Oreal. Det här är det bästa L'Oreal har släppt på, jag vet inte hur länge. Det här är L'Oreal's True Match Nude Plumping Tinted Serum. Det här är inte första intryck, jag älskar de här. Det är något av det bästa inom budgetsmink som finns. Och jag tror att jag är very light idag. Jag kanske får blanda in lite utan nästa färg. Men jag är väldigt ljus. Ja, det blir kanske, oj oj oj. Jag håller på att spilla på min klänning i vanlig ordning alltså. Det finns inte en klänning i min garderob som inte har foundationfläckar på sig. Nu ska vi se här hur den känns över primern. Och så ska vi då, jag brukar lägga ut den här lite först, för den är ganska tunn. Så om jag går direkt med en svamp, då kommer det bara säga slurp och så försvinner den. Och jag tar först och främst den blåa svampen. Jag tror att de här är väldigt likvärdiga. Men alltså de är sjukt mjuka. Hela grejen tror jag är om de sväljer mycket produkt. Och det tycker inte jag direkt att de gör, inte mer än mina andra svampar. Den här är alltså, det här sexpacket kostar liksom, jag vet inte, 100 spänn. Och det är ju vad jag betalar, alltså en av mina favoritsvampar, den här, från Flair, tror jag att jag betalar 79 för. Den här är jättemjuk och fin. Kolla. Och den här basen är ju magnifik, alltså fy fan vad fin den är. Gud, jag gillar den här svampen jättemycket. Jag önskar att jag hade haft fler krämprodukter att testa ut den med. Men den här får jag vandra tillbaka till, för den här är jättefin och det är ett jättebra pris. Alltså löjligt bra pris. Kolla bara. Okej, okay, älskar den här foundationen slash tinted serum grejen. Alltså det är en för jävla fin bas och den har verkligen den här lätta, ni vet, fina teckningen. Oh! It is so beautiful. Jag kom på att jag inte hade någon concealer eller? Så jag drar även upp det här tinted serumet under ögonen. Jag har otroligt fin hud just nu. Alltså jag är den mår jättebra. Så att jag tänker att jag inte behöver så mycket concealer och sådär. Och pudrar gör jag ju generellt inte så mycket. Jag har ju lite olika då. Och jag tänker börja med den här. Jag hade redan köpt singelvarianten, men sen så kom paletten och jag antar att det är samma då. Men det här är alltså Honolulu Silhouette Palette. Och det är ju obviously en dupe på Benefits Hoola Bronzer serie liksom. För helvete. De här är nice. Jag har testat originalet och det här är som sagt Sunlight, alltså den ljusare varianten. Jag pratade precis om Benefits, men det här med plast på allt, det blir tokig. Jag pratade ju precis om Benefits nylanseringar i nyligen en video att testa nytt smink. För att de har ju gjort om alla sina förpackningar och det skulle ju fan med den här behöva också. Vad fan är det här då? Okej. Åh! Jag får inte ut den. Alltså den är inte tejpad mer, den bara släpper inte från locket. Lägg av. Ah, ja, skitsamma. Light är ju ändå här i. Det är ju den här som är light och så är det Hoola och så är det Hoola Caramel. Eller ja då, Honolulu liksom. Och det där är nog någonting för Das Palettos. Skit i den där som jag tar sönder, jag kommer bli vansinnig om jag inte fortsätter framåt. Jag tar en lite fluffig pensel och så tror jag att jag blandar den här. Och den här. Alternativt om det är light, Hoola, Caramel och den mörkare nu när jag tänker efter vad de heter. Jag vet att de här brukar vara ganska pigmenterade. Så jag tar en ganska liten pensel. Plus att jag har luggen här då ju. Så jag ska jobba runt. Så att, annars brukar jag gilla att använda en större. Den här är ganska fläckig. Ganska fläckig. Och det är inte Benefits bronzingprodukter. Eller såna här boxed produkter. Någonting som jag börjat göra mer på senaste. Istället för typ kontora. Typ pannan eller vad man ska säga. Nu har jag ju ändå luggarna här för mina valv. De här vet jag har högt hårfäste. Men jag har liksom börjat köra över hela pannan så här. Istället för att highlighta i pannan. Och jag har verkligen tyckt om det. Jag tycker det ser superfräscht ut. Nu tar jag lite av den ljusare bara. Och trycker upp liksom längst upp vid mitt hår. Och det är lite svårt nu när jag har luggen här. Eller det spelar ingen roll. Men jag vill inte att det ska vara som en ljus glipa. Ah, ni ser. Fuck. Det var där jag försökte undvika. Jag får fixa det sen. Innan jag ger mig iväg hemifrån. Men alltså kolla. Lägg av, vad fin. Ja, nu ser jag ut som 10 miljoner kronor från normal.
superfin, men den här är lite fläckig. Om ni har en mer matt bas, nu tar jag bara svampen, ingen produkt på, men den som var, det är samma sida som jag använder foundationen liksom, bara för att mjuka upp allting. Men om ni, om ni ska använda det här så kanske ni ska göra det på en matt bas. Den här är ju ändå ganska luminous L'Oreal liksom. Superfin, would recommend, men akta er lite för den är lite liksom fnösig så. Jag gör bara klart mina underögon och då lägger jag samma matta skuggor under som jag gjorde över. Vi fortsätter framåt. Och den här paletten är ju egentligen, alltså du vet den här förbannade tejpen, ni vet det. Jag kommer få en allvarlig störning snart. Allt jag tänker på när jag inte får upp saker så här är att det snart är dags för adventskalender och det stressar ju mig ihjäl. Men det här är alltså en egentligen allt-i-allo-palett. Nu är frågan, nu kan ju inte ni svara på det. Jag vet inte om jag ska, jag kanske ska vänta med den här Ice and Bright som är, jag får inte ens upp den här så det är väl lika bra, slipper jag bli tokig. Det här är ju en dupe på Anastasias highlighter. Jag kanske gör en TikTok på det stället. Så kör jag den här och då kör jag highlighter då och rouget, för bronzer har jag ju redan. Men jag ville så gärna testa den här, men alltså vad är det här? På riktigt, nu får jag upp den bara för det. Ja, i den här då så kommer ju lilla bronzen och en sån här liten pensel. Men alltså den här skulle jag bli vansinnig på, förpackningsjäveln. Okej, no time to be angry. Jag tar samma pensel som jag använde till bronzen, jag bara vänder på den lite. Det här är en ljus peach med lite skimmer i sig. Väldigt, väldigt mjuk. Inte speciellt pigmenterad och det gillar jag egentligen med rouge. För det blir ju så himla mycket enklare. Nej men gud, vad har jag gjort här? Jag sa ju det att jag inte kan äga ett enda plagg utan att ha foundation på mig. Jävla skit också. Måste tvätta sen också. Måste jag definitivt byta om när jag har inte spelat in det här ändå. Fan. Lite underwhelming. Ögonskuggspaletten var ju mycket finare i den här. Så den här heter ju också Crystal Crazy heter den här då. Alltså den här är väl fin. Men jag vet inte. Jag förväntade mig lite mer. Efter den där sjuka ansikts... Eller efter den där sjuka ögonskuggspaletten. Så väntade jag mig lite mer. Men den var la fin eller? Går över också med en svamp. Jag hade väl ingen mist heller. Så jag får ta någonting annat sen för att mista ner allting. Men vi gör en, jag lovar att jag snart gör det, en liten TikTok och jämför de här härliga grejerna. Nu då så är det dags för Royal Lips 20 Pieces. Och har ni inte sett dem här på TikTok? Jo, det måste ni ha. Om ni hänger på TikTok eller typ Instagram Reel eller ni vet något sånt här YouTube Shorts. Alltså något sånt här kortformat, då har ni sett dem här. Det här är alltså Cotton Lips Glaze. Alltså det är typ som en stain. Alltså då har man så här, det ser ut som ett cigarettpaket typ. Och sen här i så ligger det sån här, jag tar ut den. Det här är i färgen. Ja. Oh. Det här är i en färg. Ah, i varje så är det 5 röda, 5 rose, nude och pink. Vad tog jag då? Måste jag ha varit rött. Nu ska vi se här. Kanske ska jag ta en lite ljusare då. Jag är ju ganska neutral liksom. Jag tar en lite ljusare färg. Den här ser ut som att den är just rosa liksom. Då i alla fall tar man en sån här liten chokladcigarett. Och så tar man ut i sin plast. Det här är ju liksom inte så miljövänligt hörni. Med dem. Och sen så ska man då. Ser ni? När jag bryter den här nu så kommer den ner. Kolla. I applikatorn och sen lägger man på. Och om ni gör fel med en lipstain, då måste ni fixa det omedelbart, annars sätter den sig. Och det här är då en engångsgrej, så den här slänger man ju sen. Och jag lägger den direkt i papperskorgen så att jag inte tar sönder den. Låt den bara torka så ska ni få se att den är helt kissproof. Okej, nu har den torkat in lite. Ingenting. Nada. Alltså, inte ens nästan lite. Och som sagt, det här är ju inte ett läppstift, utan det är ju en stain. Så den här kommer sitta kvar tills du liksom har nött bort den. Eller du tar en olja och löser upp den. Nu har inte jag testat just den här varianten innan. Men
Jag vet av erfarenhet av lipstains att de sitter liksom där. Jag har en sista grej som jag är lite rädd för mina läppar har lite ballat ut. Och det är det här. Det här är Hot Shot Lip Oil. Och har ni hängt med på typ min, som sagt, jag har pratat jättemycket om de här grejerna på typ TikTok och sådär, så älskar ju jag lipglosset. Men det här är alltså oljan, och den här gör så jävla, det gör under. Alltså läppglanset. Det är alltså så plumpande, och den här ska tydligen vara ännu plumpande. Ännu mer plumpande. Och jag känner det nu. Vad mjuk den är. Supertunn och lätt och följsam, men vad det börjar plitta. Det gör liksom inte ont, men det känns definitivt. Och jag har väldigt känsliga läppar efter, ni vet, alla mina år av eksem och sådär. Jag låter den sitta på lite grann, så ska vi se om den plumpar någonting innan vi wrappar upp. Jag måste ju dock säga då att den här plumpar inte alls lika mycket som original lipglosset på mig. Jag vet att sådana här saker kan variera väldigt mycket. Den här är mycket mycket finare tycker jag. Och väldigt bekväm. Speciellt över den här lipstinen så känner jag mig superfin. Men den är inte vansinnigt. Den stingade så in i helvete i typ en minut. Och sen så, nu känns det ingenting. Och det har kanske gått 4 minuter. Jag tycker att de är lite plumpade, men inte så mycket som jag brukar få plump ifrån den vanliga. Så den är okej, tycker jag. Så, alltså de sakerna som jag är mest chockad över den här. Ögonskuggan. Hydrogel patchesarna. Alltså jag är mäkta imponerad av svamparna. Alltså, jättemjuka, jättesköna. Sög inte upp speciellt mycket produkt. Dock bara med foundation, jag har inte testat det med andra krämprodukter. Men alltså jättefin. Och allt annat har också varit bra, det är ingenting som sticker ut som är skitdåligt. Riktigt imponerad utav grejerna från Normal. Vad är det bästa ni har testat ifrån Normal? Tycker ni att jag ska göra fler såna här videor? Vill ni se mig öppna fler såna här typ? Jag har gjort det tidigare, du vet. Unboxing som är typ deras surprise bags. Då gör jag det. Det är bara att hojta till, så ser jag till att fixa det. Men ni får säga här nere så att jag vet om det. Glöm inte bort att prenumerera. Det är den här lilla knappen här nedanför. Röd. Om du inte redan har gjort det. Det betyder jättemycket för mig. Tack så mycket för att du kika. Vi syns snart. Hej.